Häcken kör med Molins derby ikväll mot HIF på Olympia. Jag antar att det väcker ganska sköna känslor från i höstas. Ja, det blev en rätt så stabil 3-0-vinst där när det gällde som mest. Så det var bra gjort, det var starkt för oss. Hur upplever du det? Ni mötte HIF i cupen i förra veckan och ni möter dem direkt nu igen. Är det bra liksom att ta sig an dem med samma eller är det för tätt på här? Jag tycker det är bra att det kommer ett derby nu. Sen så matchen förra veckan minns inte jag jättemycket av, för jag låg faktiskt och sov mestadels genom den. Jag mådde så dåligt så jag gick in och la mig. Så för mig känns faktiskt inte det som en förlust, fast vi förlorade. Men det är klart, de gjorde det bra. Jag har sett matchen i efterhand och vi vet precis vad vi ska göra. Vi har jobbat med grejer som vi har varit tvungna att rätta till efter både den matchen och nu senast också när vi förlorade. Så vi kommer ut taggade. Och vi vill hämta hem 3 poäng och vända trenden, som det faktiskt är nu då. Ja, vi har ju pratat mycket det här, men ni känner också att det har varit en liten trend, att det har inte, alltså både poäng kanske och prestationsmässigt också varit en liten svacka. Ja, sen kan jag aldrig säga att vi har nått topp alls under den här säsongen. Vi har vunnit våra matcher och vi har varit stabila och vunnit matcher som har stått och vägt, men vi har inte varit på toppnivå. Sen så har det gått ner lite här 2 senaste matcherna och vi är också mänskliga, men vi ska till att göra den så kort som möjligt. Och ett derby är en bra match att vända grejer på, så jag ser fram emot. HIF har ju sina bekymmer inför det här derbyt med skador och avstängningar. Hur påverkas man, eller rätt sagt hur undviker man att påverkas av det, att tycka att de är försvagade? Nej, det är fortfarande HIF vi möter. Bara det ska räcka. Sen så är det ju så, fotboll är så. Skador och avstängning, vi har också en avstängning. Pontus kan inte spela, så det är så det är. Och det gäller att vi gör vår grej, som vi inte har gjort 2 senaste matcherna. Och då ska vi gå vinnande och duella. Men så här kanske man har känt att energin inte riktigt var i kroppen senast. Mm. Är den på väg tillbaka igen, tycker du? Alltså jag håller med dig delvis, för energin var fruktansvärt bra och känslan var väldigt bra inför matchen mot Häcken. Om man kollar dagen innan så tror jag inte vi har haft en bättre träning i år i alla fall. Uppvärmningen inför matchen likadant, väldigt bra, laddade, taggade. Sen så blir det ett individuellt misstag som alla kan göra. Och tyvärr så sänker det oss under en rätt så lång period i matchen. Och det blir svårt för oss att vända, men jag tar med mig från den matchen att vi ändå sista 20-25 visar karaktär och är nära att vända matchen. Men det räckte inte och nu vill vi ha resultat igen. Det blir mycket som sagt sånt här snack om att det är lite kärvt, men samtidigt, ni har gjort fantastiska resultat under våren och leder allsvenskan redan. Ni måste ha ett jäkla självförtroende och gå i truppen ändå. Ja, det har vi. Fast vi har åkt ur Svenska cupen i semifinalen och har en förlust i allsvenskan då. Så det är klart att man är inte van vid att förlora 2 matcher i rad, men samtidigt så har vi gjort en väldigt bra start. Och förlorar vi en match, var 7:e match, så ser det väldigt bra ut.